Allt fler filmer görs ju nu i 3D. Och du har säkerligen redan varit på bio och upplevt det. Men visste du nu att du även kan få samma upplevelse hemma? Och vad behöver jag då, Christian? Du behöver självklart en 3D-TV. Och det är en helt vanlig TV som dessutom klarar av 3D-funktionalitet. 3D Blu-ray-spelare och någonting att titta på självklart. Kanske en film då eller en TV-sändning som kommer under året här nu i 3D. Och sen dessutom, de här rackarna är ett par 3D-glasögon. Och hur fungerar de där glasögonen? Det finns ju två olika tekniker. En som kallas aktiv 3D. Och då har du ett par glasögon med batterier i. Och de här, de öppnas och stängs då. Så själva 3D-funktionen finns i glasögonen. Och de kostar ju ganska mycket. Det är det som är problemet med dem. Men i år kommer någonting nytt, nämligen Cinema 3D. Och det är polariserande glasögon. Så då har man tagit 3D-funktionen och flyttat in i TV:n. Så för första gången så kan man ju sitta i stort sett hur många som helst hemma och njuta av 3D. Så vad tycker du då? Det är häftigt. Men kommer man alltid behöva glasögonen? Ja, än så länge i alla fall. Vi är inte riktigt där än när vi kan ta av oss glasögonen. Men i och med den här Cinema 3D-tekniken så har man ju flyttat tekniken från glasögonen till TV:n. Så att det är ju ett steg i rätt riktning. Men vi får nog vänta några år till i alla fall. Okej.